for you and good for your fat. Ej, filma henne, hon gör reklam. It's good for you and good for your fat. Ej, försök. Inte samma. Ni får komma och hångla. Ej, på reklam, nu ska ni två hångla. Ni två. Ja, men där kanske är det. Ej! Ge mig! Släpp du! Sätt ner du där. Ej! Jag tror någon spräckte den. Vänta. Det jag spräckte Davids kuk. Allvar, sluta. Jag ska bara. Det är omöjligt. Min mobil, vad fan gör du? Jag trappar ner. Han äger så. Jenny! Och jag har 2 saker kvar. Fast jag vet inte. Du måste förklara för mig vad det är. Men Sonny, det spräcker mina öron liksom. Kan du någon hålla käften? Camilla Svensson. Men Sonny Andersson Nilsson! Steffe, hämta. Aslan. Beige. Man hämtar en fest. Vadå? Visa det man gör. Vadå? Hej, mitt andra! Men ni sa att jag skär ingen. Stanna! Ni sa att jag skär ingen bat. Stanna. Vilket språk pratar du? Beige. Batteri. Nej, jag skär ingen. Jag har ingen. Alltså, jag skrev. Vadå? Va? Är du från Mongoliet? Du. Du. Nej, du. Du. Ja, du. Är du från Mongolien? Ja. Vad gör du? Filmar du? Ja. Är jag från Mongoliet? Är han? Han är från Vitryssland. Men de pratar samma språk. Nej. Vad filmar du mig för? Jag vill visa vilka land kommer du? Bög. Miljö. Vad sa han? Nej! Hallå! Inga video.